Tavlorna vi sett i studion är exempel på de landskapsmotiv med massor av färg som Göran Lantz har visat upp de senaste åren. Men hemma i ateljén på Kårehogen på Orust, där har han exempel på hur det såg ut när han målade direkt ute i det fria. Det är riktigt friluftsmåleri det här. Den har du målat på plats. Var är det någonstans? Den har jag målat uppe i på 1600 meter över havet nedanför Juvas hytta i Norge. På, vad heter det? Gockerdalen är framför och där ligger Glittertind snett upp så där. Och jag hade någon sorts, den är målad på sensommaren. Jag har sån här dels skidåkningsvurm och fjällvandringsvurm kan man säga. Så jag kombinerar det med att måla av det också. Det, och det är någon som har sagt, det var en konstnär i Norrland som har sagt, så jag hörde det. Det är ju i princip omöjligt att måla av såna här vyer, va? För de är ju så vackra i sig. Va? Så det är ju egentligen bättre att gå upp i fjället och vandra och så har man konstverken där. Va? Måla av dem är ju egentligen fel. Har jag, ja, men jag försökte i alla fall då. Och jag jobbade måla akvarell. Det är ett grustag som gick på 1600 meters höjd och där har jag bott i en Volkswagenbuss. Och man får åka upp med två vägbommar som man får vara där ett tag. Det är bomavgifter och så man får kampa där då och så målar man där. Och där var jag flera år och gjorde flera målningar på detta motiv med den här Gockerdalen. Och gav väl upp i princip. Jag tänkte göra en sista chans och då gjorde jag den målningen. Nej, men du har målat ute i snö och vinter. Jag har gjort det också. Massor med minusgrader också. Ja, för tusen. Hur klarar man färgen i sånt väder? Nej, det går bra till en viss gräns. Men vid 16-15 minusgrader blir det zinkvitt och smaragdgrön lite sträv. Men man kan ha tuberna i fickorna. På den tiden for han runt i en folkvagnsbuss. Inuti gick och måla och äta på dagen och bädda till dubbelsäng på natten. Den sista är på väg till skroten nu, fast motorn är bra, säger han. Bara 15 år eller så. Men sen när du har slutat måla utomhus så är det ändå inifrån ateljén så är det ändå landskap. För du vill ha någonting för ögat liksom. Ja, när du när gör... jag, även när jag jobbar med naturen på något sätt så liksom komprimerar ihop den så det blir abstrakta målningar. När jag jobbar inomhus så är det ändå att jag tittar ut på motivet men motivet kan så att säga bli abstrakt. Va? Så, den här gröna som vi har här till exempel, om vi det här är ett äldre projekt här nu. Så det är en grön, nu ska vi se vad som är upp och ner. Det, här. Det står där, va? Ja. Den här är nu målad för 5-6 år sedan. Då höll jag på och försökte måla det jag var kallad den, grön och orange. Men det är liksom en sommar, det är naturstudie som jag ser ut genom fönstret. Det är målat många skikt här nu så det är en undermålning medveten. Så där är liksom himmel och hav och hela rubbet under det gröna och sen är det orangea figurer. Så det finns ett ljus i den som... Så det är en ren naturstudie. Och det är samma med de här röda? Ja, nu har de inte de bästa röda har jag inte kvar. Så här, men jag har en rödis, jag kallar dem rödisar. För det var ett projekt som jag håller på med. Försöker utveckla. Det är avmålade målningar som alltså landskapsstudium. Så det är en undermålning som är helt konstruerad. Den är under här, så det målade. Det är både grönt och gult och rött och blått och vitt och alla möjliga färger under den röda, så att säga. Varför den röda ovanpå alltihopa? Ja, det är det på grund av att det är en röd. Jag vet inte, jag har med den röda stugan att göra. Det svenska landskapet med det röda hustaket. Det kanske är det har med det att göra. Sen är det ju så himla svårt att måla med rött. Så det är också en utmaning att försöka klara. Nu vet jag inte om den hänger fel. Jag tror den ska vara sån. Den ska vara sån. För det finns något sorts... Det vet inte om det syns. Det är något system i den här med något undermålning. Så att det är så den ska vara. Men stopp. Såg ni hur tavlan faktiskt förändrades? Vi tar det en gång till.
Här är den på fel led igen. Mycket rött och svårt att titta på. Så här ska den vara. Genast finns det något att ta fasta på. Ja, sådana här brott tema som jag håller på med nu. Många, många år. Jag blir nog aldrig färdig med det. För det är sådana här omöjligt. Jag försöker måla mariner då, va? Och nu blir de bara blåare och blåare och blåare. Så det är liksom... Det är antingen väldigt svårt att fotografera sån här grej, men det är faktiskt, jag målar, jag har gjort en förmålning i ateljén, sen kör jag faktiskt ut med båten utanför Lys, rätt ut på yttersta skären, och när inte turisterna är där då försöker jag före midsommar och efter, ja, i september då, eller helst för försommaren då när det är fint ljus, va. Det finns något fascinerande med det var någon som sagt, måla har vi ju inte så svårt, det är liksom bara att göra vågor och så fotograferar man det först och sen målar man dit det bara. Va? Det är ju lätt egentligen. Va? Men att måla det som är mellan vågorna, så att säga, det som är själva mellanrummet. Det som är mellan vågtopparna, så luften emellan plus det som är under. Va? Då får man svårigheter. Alltså, ska man då med både himmel och botten alltihopa, va? I ett stycke, va? Så har vi ungefär vad jag håller på med. Men så här på våren och försommaren är han ute och hämtar sånt som finns nära. Och då kan det bli de allra första vitsipporna. Jag ser ju så himla vacker med vitsippor i skogen. Va? Så att jag tänkte att jag måste få måla av det. Och då, det var helt desperat om dagen, tänkte jag. Så jag gick faktiskt ut på förmiddagen och plockade lite vitsippor och sätter en liten skål. Och så ställde jag mig och målade den där målningen då. Och då målar jag av och jag går faktiskt, då plockar buketten väldigt utstuderat och väljer ut små vitsipplor som jag står och stökar till i det lilla glaset som är så där högt ungefär. Och så, ja, så totar jag ju till vitsipporna. Jag är fascinerad av vitsippan. Jag vill göra någon sorts poetisk vårmålning egentligen. Va? Och möjligt att jag kommer fortsätta. För att nu försvinner ju tiden så snabbt, vad vitsipporna är borta nästa vecka. Va? Jag vill inte jobba med minnet där, utan antingen hinner jag göra en målning till och då kanske den blir abstraktare så jag får fram vitsippan eller vårens själ eller på mitt sätt då. Jag tycker det är det där vår, det där ljusa vita, ljusa gröna som finns i skogen, men när de växer, de kommer ju så väldigt fort och så försvinner de.